Då tänkte jag berätta lite om online backup i Max Remote Management. Online backup, eller Managed Online Backup som det heter, är någonting som finns inbyggt och som man kan skjuta på de maskiner man vill köra backup på. Vi tar och dubbelklickar på en server så ska jag visa er hur man kan slå på det här för en enskild maskin. Tittar under Managed Online Backup och idag ser vi att den står på Use Policy Settings, vilket betyder att den ärver inställningarna ovanifrån. Men det kan vi välja on eller off själva om vi vill. Och vi kan göra grundinställningar som ska skjutas ut på maskinen. Och det är sådana saker som när ska backupper gå och ska det vara system state och så vidare. När man väl har fått ut det här, det tar ungefär 5 minuter efter man har slagit på det. Så finns backupmotorn installerad på kundens maskin. Det spelar ingen roll om det är server eller workstation. Och vi kan fjärrköra den, det vill säga hjälpa kunden med selektering, hjälpa kunden med restores. I det här fallet så ska vi ta och titta lite hur det ser ut på selekteringsbiten. Nu ser vi då diskarna som finns på kundens maskin. Det här spelar då ingen roll om den sitter i vårt nätverk, den här servern, eller om den sitter på en laptop ute hos någon kund. Så länge de har en internetconnection kan vi gå in och kolla. Så att vi går in och väljer vad vi ska ta backup på och vad vi inte vill ta backup på. Sen har vi egentligen alla möjliga tänkbara plugins till den här. Vi var inne och tittade på VMware, men det finns egentligen Hyper-V, Oracle SQL, Microsoft SQL, you name it, Exchange, Hyper-V. Vi har vår flik för statistik där vi kan se vad som har hänt. Vi kan gå in och titta på hur backupen har gått senaste perioden. Vi har en flik för Restore och det här är kanske den mest intressanta fliken då när man ska hjälpa kunder. Det vill säga att vi kan väldigt snabbt gå in på maskin och hitta våra backupdatum. Alla de grejer med ett A bakom står för archiving och det innebär att det är någonting som arkiveras och som kommer ligga permanent. Annars så har man då 30 dagars filrevisioner i alla dagar. I det här fallet så väljer vi att göra en restore från ett visst datum. Vi får upp en lista med alla filer som fanns på det specifika datumet. Så vi kan gå in och välja vilka filer vi vill ta och göra restore på åt kunden. Så vi har då möjlighet att kryssa i och selektera och titta vad som fanns. Och ja, men det här är ju som sagt så som det såg ut vid det specifika backup-tillfället. Och som du ser så är det här ganska snabbt. Om jag går in och trycker en restore så kommer den att påbörja en återskapandet av den här filen direkt till kundens maskin. Och det här tar ju allt ifrån 5 sekunder till några minuter beroende på hur stora filer vi pratar om. Vi har också möjligheten att göra Restore to, där vi kan välja vart vi vill återställa det till på kundens server eller på workstation. Vi kan naturligtvis inte återställa utanför deras server workstation, men vi kan välja vart någonstans. Vi har våra inställningar i övrigt, där vi har preferences. Vi kan alltså gå in och välja scheman. När ska de olika backup-pluginerna köras? Vilka tidpunkter på dygnet? Vi har möjlighet att sätta proxyinställningar. Vi har performance limiter så vi kan begränsa up- och downlink-hastigheter för backupperna under till exempel dagtid om det nu är väldigt stora backupper vi ska skjuta ut i början. Vi har någonting som heter local speed vault och det här är en väldigt trevlig feature. Det är alltså parallell lagring till en enhet inne på kundens nät som gör att normala restores går hypersnabbt. Det här kan ju vara en superenkel hemmanas eller någonting. Det är ju som sagt bara en reservcache egentligen. Vi har archiving och archiving är då utöver de här 30 dagarna som vi normalt har alla backupkopior så kan vi alltså välja en dag i månaden då vi arkiverar backupdata för flera år framöver. Så att vi kanske skulle vilja återgå till bokföringen från 2 år tillbaka så har vi möjlighet att göra det om nu backupen har varit igång så länge. Vi har backupfilter. Det här är också grejer vi kan ha skjutit ut från början under vår installation eller så kan vi göra det specifikt på den här och det handlar om vad som inte ska tas backup på, kanske ISO-filer och videofilmer. Vi har någonting kallas seeding och det här är ju intressant för riktigt stora servrar med mycket data och man har dåliga länkhastigheter. Då kan man göra en seeding till en lokal disk, ta med sig den till kontoret.
och göra första upload ifrån kontoret där man kanske har en betydligt snabbare länk än man har ute hos kunden som kanske sitter på en ADSL eller liknande. I det här fallet så kommer automatiskt in automatiska checkar för backupen där vi kan kolla att grejerna blir gjorda proaktivt helt enkelt. Vi har möjlighet att slänga på checkar som kontrollerar till exempel storlek så att det inte växer ohämmat. Det kan antingen vara så att vi sätter limitar på per gig eller vi sätter limit i procent som den får öka per dygn. Som allting i systemet så är det här kopplat så att vi får all feedback in i systemet. Så under fliken backups så har vi i princip all data om vilka backupper som har gått, tidpunkt och datum, längd, data, statistik och så vidare. Det var lite kort om backupen. Tack!